sångerska bättre. De förstärker de stora sångarna och förbättrar de halvdanna. På 70-talet hette körsångarna framför alla andra Kerstin Bagge, Annika Risberg, Kerstin Dahl. Och tillsammans är vi Dolls. Jag brukar stå i mitten och dalskan där och baggan där. Ja. Så brukar det vara. Nej. Det här är en jävla. Vad minns ni av det här? Ingenting! Vi har ju sjungit från alla typer, från religiös till rock och allt möjligt. Så att ett tag så var det ju att man stod i studio varenda dag, ja, praktiskt taget. Och för att man skulle orka med det så man gick in och gjorde sitt, fick noterna och sen glömde man bort det. Mm. Vi får ju inte några noter eller någonting i förväg. Nej. Utan man går in i studion och så får man notbladet. Mm. Vi var på Oppa Poppa på Skansen. Och vi stod tätt till varandra och sjöng i en mikrofon framför blåset. Och kunde inte höra vad vi själva sjöng. Och jag blev så himla förbannad. Så jag gick till den som var producent som var där och sa: det är väl märkligt att ni inte kan ordna en teknisk detalj så vi kan höra vad vi sjunger. Vi vill göra ett bra jobb. Och sen träffade jag honom efteråt när han hade slutat på tv. Och han sa, ja, han fick en så chock att en brud vågar komma fram och säga ifrån. Men du hade rätt, sa han. ...1973 så var vi ju med Claes Amjajutam och Göran Fristorp. De vann ju då den, eller vi vann ju då den svenska uttagningen med en låt som hette Sommaren som aldrig säger nej. Ja, så var det. Och det vart ju väldigt rabalder om den där textraden då. Ja. Dina bröst är som svalor som häckar. Mikado, Mikado, så heißt das alte Spiel. Mikado, Mikado, nicht jeder kommt. Den här låten kommer jag ihåg i alla fall. Och då var det kanske Älvsjö då? Det måste ha varit 75. Älvsjö, där vi sjöng på olika språk med olika artister. Ja. Jag kommer ihåg en grej från Älvsjö. Då kostymören, eller varför, ja, tjejen som gjorde kläderna. Mm. Hon hade ju satt på oss något grått, ljusgrått. Och så när vi kom i bild så skrek producenten: vad i helvete har ni sett på? De ser ut som tre elefanter. Nej, men, vi blev alltså så chockade. Jo, så vi fick åka hem och hämta våra svarta kläder. Han är ju en söt pojke där. Han är en äldre man nu, men ja. Det är vi också. Det är vi äldre kvinnor. Jenny, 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 Jenny. Jenny, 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 Jenny. Om jag talar för mig själv så började jag ju som solosångerska så att säga i slutet på 50-talet. Och sen kom det här med kör in. Ja, jag kom ner till Stockholm när jag var 25 år. Och de behövde en tjej till en kvartett som skulle starta på Sveriges Radio. Så jag fick upp och provsjunga och blev godkänd, så jag blev med då. Papegojerna. Jag har egentligen inte varit solosångerska. För jag tyckte inte det var något kul. Stå ensam och sjunga var inget kul. Och sen så blev det så när jag träffade Lasse Bagge då, så blev det ju Girls and Pals. Och det kunde vi ju försörja oss på då. If all my dreams come true, just like I want them to, I know little girl exactly what you're gonna do. Alla har hand om melodi nummer 3 som heter Ska vi plocka körsbär i min trädgård? No. Och den framförs av Dolls tillsammans med en liten debutant, Ann-Kristin Bernsten.
sjunger vi ju tillsammans med henne hela tiden. Vad hade hon där att göra? Man täcker över. Ja. Ja. Det har ju faktiskt hänt att de har sagt det själva. Ja, visst. Ja. Vilken tur att ni är med. Vilken tur att ni är med. För mig passa min dotter. Det är inte du med, Kerstin. Det är inte jag. Det är Kaj Kjell Andersson. Jag säger ja. Men gud, det är Yngve Stor. Vi gjorde många plattor med honom. Ja. Och han var så en underbar människa. Ja. Och han hade en sån svag sångröst att de fick liksom, han fick krypa på mikrofonen. Det hördes nästan inte när han sjöng. Det var jättebesvärligt för teknikerna alltså. Ja. Det var väl de som låg mest på Svensktoppen, om jag säger så. Vi var ju med bakom nästan varenda en på den tiden. Det är vårt öde att doa, det är vårt bröde att doa. Var tyska och lyssna nu. En grej som jag kommer ihåg. När du skulle gå till någon och klistra fast lösögonfransar, de skulle sätta en och en på dig så att du skulle kunna ha det i flera dagar. Ja, det kommer inte jag ihåg. Och så visar du fram kvittot. Då stod det helpåsättning.